Arsenal past and present. Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OCCA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Och vi börjar i mål. Där kunde vi antingen välja Peter Cech, men nej, det är mer en Arsenal-legend, så vi går för Ramsdale istället. För 17 000 får vi betala för vår första spelare in i laget. Vad heter han i förnamn? Aaron Ramsdale, såklart. Och han är vår första spelare in i vårt Arsenal past and present lag. Vi går sen över till vår första back. Vår högerback ska vi sätta in i laget, och där kommer vi välja. Det är lite fel position, men det är skitsamma. Han kommer få tillräckligt bra kemi ändå. För den här killen, han kommer vi sätta över på andra kanten, men han kommer spela in game på högerkanten. Och det är Hector Bellerin, shapeshifter, 92 rated alltså. Vi får betala 16 000. Vi får betala 16 000 för den här grabben. Hector Bellerin, modell och jag vet inte vad. Jag tror han spelar i Arsenal just nu. Han var utlånad förra året till Real Betis, som ni ser på märket, som ni ser på tröjan. Men Bellerin är vår första spelare in till försvaret. Och nu så är det dags för vår första mittback. Vår nästa spelare, vår tredje spelare, och det är vår första mittback. Fransman är han, och han gjorde en riktigt dundersäsong i Marseille förra året. Men nu idag så spelar han för Arsenal. Eller han tillhör Arsenal just nu, det gjorde han förra året också. Skitsamma, han spelar i Arsenal här och nu. Det är William Saliba, Team of the Season, 91 rated. Vi får betala 13 750 för den här jäkla dunderkortet. Kanske är lite långsam. Ja. Vi hade honom redan, och han gick in som en dubblett, vilket är, det är W. Saliba är vår första mittback, och vi hoppar nu vidare till hans kompanjon. Hans engelska kompanjon. Vår nästa spelare, fjärde spelare, vår andra mittback. Vår andra mittback, det är den engelska bysten Sol Campbell. Kylskåpet Sol Campbell, 83 000 får vi betala för honom. Det är ju som hittat, va? Det är som hittat. Spurs ormen, han gick till, jag tror han gick från Spurs till Arsenal. En riktig jäkla snake. Men han är en Arsenal-legend, och han är vår andra mittback. Och där, så där ser mittbackspåret ut. Men nu så är det dags för vänsterbacken. Och han kommer dock få tyvärr spela på högerpositionen. Men in-game så kommer han starta som vänsterback. Han är engelsk. Han är också lite av en snake faktiskt. Men han kommer bli vår vänsterback i alla fall. Sista positionen i försvaret, och det är vänsterbacken. Och det är Ashley Cole. Många skulle säga att han är lite av en råtta, men det är vad det är. Ashley Cole är vår sista spelare in i försvaret. Och så där ser då vårt försvar ut. Vi har Ramsdale i mål, Bellerin som kommer starta som högerback, Campbell, Saliba och Ashley Cole slutför vårt, eller den sista spelaren i försvaret. Och nu så går vi vidare till mittfältarna. Då är det dags för mittfältarna alltså. Vi går och börjar med en utav två centrala mittfältare, eller CDMs, och det är Roma-spelaren. Han spelar i Roma just nu, eller så kanske han har kommit tillbaka, han kanske bara var på lån i Roma. Han har i alla fall ett Champions League, Europa League, Conference League-kort. Det är Maitland-Niles. Se vad det är för kort ändå. 23 000 får vi betala för honom. Maitland-Ainsley, va? Ainsley Maitland-Niles, 97, är en road to the final, UECL. Är vår första mittfältare utav två, och nu så är det dags för en fransk ikon. Det är dags för en fransk ikon. Vår andra in mittfältare, vår kapten faktiskt, det är Patrick Vieira. The GOAT ifrån The Invisibles. Alltså, det ska bli riktigt nice att få använda Patrick Vieira på FIFA 22. Jag ser fram emot det riktigt, för han är riktigt jobbig att möta. Visst, det finns kanske lite andra bättre kort och så. Men det där är vår andra mittfältare. Och nu så är det dags för våra yttrar. Dags för våra yttrar. Vi kör sen vår högerytter. Den här killen kommer vara lite off. Nej, han kommer inte där. Vi kommer starta på ett annat sätt. Men vår högerytter, han fick vi faktiskt idag. Vi packar honom idag. Det är MLS Freddy Ljungberg. Ännu en GOAT ifrån Invisibles-tiderna. Vilken jäkla maskin. Jättekul att få använda Freddy Ljungberg. Se honom i Arsenal-tröjan igen. Tyvärr inte med tuppkammen. Jag tror inte det.
Jag tror inte Fredrik Ljungberg, Freddy Ljungberg har tuppkammen. Man hoppas i alla fall att han har den där rosa tuppkammen. Han är vår tredje mittfältare i alla fall. Och nu är det dags för den sista mittfältaren. Who? What? Bloodclot. Vår sista spelare in på mittfältet. Det är lite av en Arsenal Snake också. Det finns mycket snakes i det laget, känns det som. Han spelar i Barca just nu. Inte gjort det skitbra, va? Han fingrade fram en övergång, tror jag att han gjorde, om jag inte missminner mig. Det är i alla fall Abama Who, Abama What, Abama Bloodclot. Aubameyang Shapeshifter ska in i laget, 95 rated. Och så där ser då vårat mittfält ut. Vi har Abama Who, Abama What, Abama Bloodclot. Vi har Maitland Niles, Vieira och Ljungberg. Vilket jäkla fint mittfält. Vi kommer såklart inte starta så här, för det är ju ingen kemi. Vad håller du på med, Jonathan? Du behöver kemi till ditt lag. Men nu är det i alla fall dags för anfallaren och ett få riktiga goats. Jag frågade lite om vi skulle ha Lacazette som anfallare. De sa nej. För det är klart att vi ska ha två goats där fram. Vi börjar med första anfallaren. Han är holländare. Han är CF. Han har 86 i pace. Dennis Bergkamp är vår första anfallare. 83K. Nej, men vänta lite. Pausa videon. Enligt YouTube så är det endast 28,5% som prenumererar på kanalen. Och vi är så nära 14 000 prenumeranter. Så vad håller ni på med? Ta och prenumerera här och nu. Så tar vi hoppar in i videon igen. Får vi betala för honom? 83 000. Får vi betala för Prime Moments Dennis Bergkamp? Bergkamp! Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Underbart. Nu är det dags för den största goaten utav dem alla. Han är fransk, han är lång. Han gjorde kaos med Real en gång. Jag kommer aldrig få bort den bilden ifrån mitt huvud. Så sist men inte minst, ni vet alla vem jag snackar om. Det är dags för the goat att beträda startelvan. Det är Thierry Henry, den största utav dem alla. Klart att vi ska ha honom, helt jäkla otroligt. En liten scen på det också. Ja, men det blir ju så jäkla underbart. Och så här ser då vårat Arsenal past and present lag också ut. Vi ska fixa positioner, vi ska fixa en bänk också. Bänken får ni se här. Vi har alltså Tierney, Martinelli, Lacazette, Van Persie. Vi har Nabry, Carlos Vela och Özil. Och nu är det dags att hoppa in i några matcher. Det är där Arsenal mot Tottenham. Det är dags för Arsenal pass and present. Första motståndaren blir Hamburg SC. Riktigt jävla pisslag. Han har ju tuppkammen. Freddy Ljungberg, mina damer och herrar. Lopp då! Abba Bloodclot! Vårt första mål, Arsenal! Aubameyang! Hej. Det här är Abba Bloodclot. Till Bergkamp. Dennis Bergkamp. Bra Campbell. Kylskåpet och så Ramsdale också. Det blir inte, blir inte mycket bättre. Bra. Jävla stolpskott. Åh, titta här Bergkamp. Ja, men det är sånt. Alltså den där kemin mellan de två. Den är helt jäkla obeskrivlig. Thierry Henry. 1-0. Andra matchen. Åh, jäklar vad rosa. Vad är det här? Det ser ut som ett riktigt pink guy, va? Åh, Cashley Cole. Han trodde att det var en säck med pengar. Skärp. Åh, gratis deal! Gratis till på Donken Henry. Ta vara på den kallen. Ja då. 1-0. Thierry Henry. Kolla här, Abama Who. Abama What? Abama Bloodclot. 2-0. Abama Yang. Det går ju som smort detta. Som smort. Freddy. To the one and only Thierry Henry. 3-0, 14 minuter. Får vi en rage quit? Vart är rage quitten? Hallå? Boom, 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 boom. 4-0. Onneri till Bergkamp, Bergkamp till Onneri. Det spelar ingen roll. Vi tar vår andra vinst. Vi möter Dijon AS. Han har massa prime-ikoner. Vad är detta? Ha. Är det februari eller? Alltså, det är så lysande. Och sen sticker grabbarna.
Det är fel grabb att sticka. Det är fel grabb att sticka. Det är ju inte han som ska sticka egentligen. Men kolla här då. Ero! Han är för underbar. Min Pierre Aubameyang. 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 Det är knappt jag kan säga namnet alltså. Jag säger bara Aubameyang. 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 Aldrig. Oh, jäklar i havet. Sol Campbell. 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 Oh, ho, ho, ho. Herregud. Det är dags för lite byte nu. Jag tror att vi tar in Lacazette tar vi in. Och sen tar vi ut... vi gör så här att vi tar ut även Auba och Ljungberg in med... Vi tar in Özil. In med Özil. In med Martinelli. In med Lacazette. De ska ju visa vägen nu sista 20 minuterna. Lacazette! Första sekundens, hans första sekunder inne på plan. Wurja! Har du släppt in något mål, frågar Ramsden. Chiaro Martinelli, 89:e minuten, det är så viktigt. Gabriel Martinelli, the future of Arsenal FC. Hoppar in i fjärde matchen bara sådär med lite good feeling. Bara lite hultig, lite Göteborg. Va? Krossa Göteborg. Krossa Göteborg. Nej, det kan jag inte sjunga som IFK Norrköping supporter. Nu blir det jobbigt. Nu blir det jobbigt. Nej, men det blir inte så jobbigt. För vi har William Saliba. Kom igen nu, California Vibs. Henri till Bergkamp. Ni har sett så många gånger förrän ni ser igen. Till det där. Vad underbart det är. Den där läste vi i Dagens Nyheter. I Dagens Nyheter läste vi den där. Ajajaj. Första målet släpper vi nu. Hitta direkt då, hitta direkt. Borte. Ja då! Synd att den inte fick gå in först. Men vilket delikat mål. Vilket mål. Kolla här då. Ready! Thierry Henry! Som bara han kan! Vad skruvar den i det bortre hörnet? Vad gör jag? Nej! Hur? Oh! Maitland-Niles! Maitland-Niles! Kolla här då. Boom! Jag trodde han skulle göra en skorpion eller någonting. 5-1. Vi tar vår fjärde match i rad. Nu har vi valt Tottenham-kittet. Vad är det som sker? Vad är det som sker efter? Kolla här vilket lag. Russian. Russian. Totibo röd. Passa här. Nickheim, Nickheim. Fraud! Nej! Han drar den första stolpen. Thierry Henry. Sjuka ner. Vad är det för touch då? Aubameyang! Det är 90:e minuten. Vi får sista anfall här. Första minuten! Ja, det kan ha skett faktiskt på ungefär. Oh, han är snabb, han är snabb. Han är jättesnabb alltså. Ja, det där är fint alltså. Han är snabb alltså. Där ja! Bergkamp får mesta målskytt från Henri! Den där kemin, boys. Den där kemin. Possibilities! I look like someone. Ja, ah, men det är nog rött här nu. Det är rött. Det är jättenära. Det är jättenära. Vi byter ut en anfallare här nu. Det är okej, Saliba. Det är okej. Det var nära. Det var nära. Det var ett bra rött där ändå. Jättefint rött då. Ah, det är ändå bra. Det är ändå bra. Boys. Aj. 2-2. Vi tappar fokus, gör vi.
lite långt ifrån alltså. Ja, men det är så läckert! Gabriel Martinelli! Han gör det igen! Han gör det igen! Det är så enkelt och vi tar sjätte raka. Let's go!